Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Erkomi. OKQ8 Våxnäsmacken. Byggakustik. Karlstad Innebandy Arena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi. Den 23 februari spelades de så kallade sponsormatcherna i Karlstads Innebandy Arena. En sponsormatch innebär att det är fritt inträde för publiken och att klubben får ett visst antal kronor per besökare från en rad olika sponsorer. Denna söndag kom det totalt 1334 personer till de båda matcherna. Damerna i Karlstad spelade mot KAIS Mora i SSL och herrarna tog emot Lindås Waves ifrån Göteborg i Allsvenskan. Och vi redovisar här samtliga mål. Thank you.
förlust 6-7 här mot Mora. Vad säger du om matchen? Nej, men vi har ju en riktigt bra inledning i matchen. Ta ledning med 4-1 sen i andra där. Eller vi in 4-2 sista minuten typ. Och sen så leder vi med 5-2. Jag tycker att det är otroligt surt att vi tappade den här ledningen i matchen. Men jag tycker att vi gör en grymt bra match i helhet. Möter Mora här som är jättefavorit, får jag säga, och ger dem en bra match här. Ja, absolut. Och vi vet ju vad vi ska göra för att göra det riktigt svårt för dem. Och jag tycker att vi är där idag och vi går in och ger dem inte den tiden de vill ha. För då är de riktigt bra och jag tycker att vi stör dem idag och vi gör en grymt bra insats tycker jag. Två målare i första perioden och ett i tredje här också. Tre målskytt då. Ja, det är otroligt kul och det är alltid roligt att göra mål. Ja, ni hade bud på fler mål också. Ni vände på dem några gånger. Ja, det är flera lägen vi skulle ha gått och eller skulle ha sett chanser och grejer. Jag tycker vi har flera två på till ett närlägen och nästan frilägen flera gånger i matchen. Så att det skulle väl ha gjort något mer kasse framåt och inte släppt in små bak kanske. Och nu har ni fem matcher kvar här. Vad säger du här? Det är ju sista slutspelsplatsen ni krigar om. Ja, nej, alltså vi har många viktiga matcher kvar och Sirius nästa helg, det är 3 poäng hoppas vi såklart. Nej, men jag tror vi tar oss till slutspel. Jag tror att fortsätter vi så här så är vi där snart. Lycka till. Tack. Och Sanna Eriksson, det var nära. Ja, det är surt. Är det. Jag har inte så mycket att säga, men jag tycker att vi förtjänar poängerna. Vad säger du om matchen i övrigt? Vi gör det riktigt bra. Vi sätter bra press på dem och de blir lite skakiga tycker jag. Men ja, det är en rolig match att spela, men det är surt att det inte går vår väg. Det får inte riktigt domslutna med er här heller. Du blir fri här. Gör dig själv fri, vill jag säga. Och där ska du ha en straff. Ja, verkligen. En solklar hakning och ja, en straff. Eller ja, annars skulle det bli mål. Och ett läge där ni leder med 5-4 också. Ja. Ja, nej, det är fruktansvärt surt. Vad säger du om fortsättningen då? Ja, vi har riktigt bra chanser till att ta oss till slutspel som är vårt mål. Och ja, vi kommer fortsätta att kriga som vi har gjort nu så kommer vi vinna flera matcher. Ja, Lisa Rengärde, du är från Mora och lirar mot Mora ikväll. Ja, precis. Så är det. Verkligen. Men det där största där har försvunnit efter 5 år i Karlstad. Ja, gud. Jag flyttade från Mora när jag var 16 år så det hjärtat har nog försvunnit för ett tag sedan, vill jag kunna säga ändå. Vad säger du om den här matchen då? Jag tycker vi är värda 3 poäng helt klart, vill jag sticka ut hakan och säga. Det är jättetråkigt att vi tappar i slutet. Mora är ett superbra lag, det är inte konstigt att de har varit i final flera år i rad. Men idag så var vi värda 3 poäng, det tycker jag verkligen. Lite grann domaren emot så tycker jag i små lägen här är det så när man möter de större klubbarna. Ja, 100%. Det vill jag också säga. Det är jättetråkigt att det ska vara på den nivån faktiskt. Det räcker med att det är ett klubbmärke på bröstet så får de fördel redan från start. Så att vi jobbar ju redan i underläge. Så har det ju nästan alltid varit, tyvärr. Fem matcher kvar nu då och ni krigar om sista slutspelsplatsen. Vad säger du? Spelar vi så här som vi gör idag mot resterande motstånd så tror jag absolut på oss. Ja, Jonas Kruse, Skoghalls innebandy här och rally. Här har varit mycket både rally och innebandy tag. Ja, det har det varit faktiskt. Och på något sätt kan det vara skönt att få lite rally som får lite avbrott i innebandyn och vice versa ibland faktiskt. Vad säger du om innebandyn och Skoghalls? Det är läge som ni har? Det är klart att det är ett tungt läge. Vi har fått sleta hårt länge nu. Och det som är tråkigt är att man inte riktigt får betalt för allt slit och då tänker jag mest på spelare som faktiskt jobbar hårt varje dag. Men vi får inte riktigt betalt för det. Kanske inte räcker till vad det gäller målgörandet framförallt då. För det är det som kanske felar lite grann, att vi inte får in bollar. Men jobbar hårt, det gör de varje dag. Ni möter lag som Iksu som ni gjorde här igår. Det är klart att där har ni inte så stora chanser att få några poäng här. Men det här lagen som är lite längre ner där, det har vi känt på en del. Ja, det är klart. Varberg-matchen var ju tung för oss. Den skulle vi ju naturligtvis ha vunnit. Det är ju de matcher vi måste vinna. Iksu, det är ju bara bonus egentligen. Vi gör en bra match mot Iksu. Framförallt försvarsspelet är jättebra mot när vi mötte dem senast till exempel. Men det är målen som måste till. 5 matcher kvar, vad tänker du? Ja, det är 15 poäng. Det räcker att ta 15 poäng så är vi klara. Ni har bra stämning hela tiden i truppen, det tycker jag när jag sätter och så där. Det finns kvar fortfarande. Ja, det gör det. Det är klart att hela tiden har inte varit bra stämning. Det är klart att man i sån här lägen, det spelar ingen roll vilken elitidrott det är, så blir man rannsakad. Dels av sig själv, men sen av både spelare och andra ledare kanske. Så att vi har haft högt i tak, vi har haft det tufft vissa stunder, men den cirkeln har vi gått runt nu. Så just nu är vi egentligen väldigt stark och väldigt bra som grupp. Men vi får inte riktigt ut det här sista, vi får inte riktigt betalt. Men det är 15 poäng att spela om. Ja, det är det. Och det räcker som jag sa till tjejer, det räcker att vi tar dem nu så är vi klara.
Anton Vasslund, matchvinnare. Ja, vad kul. Det var jämnt här hela vägen. Ja, vi följde varandra något. Ända från första perioden till sista. Men det var en rolig match att spela. Jag tänker du här då, när det är fyra matcher kvar i grundserien och sen så är det slutspel, vad tänker du? Jo, men vi behöver ju steppa upp nu. Det kommer ju bli tajta matcher i kvalet. Och kanske mot Lindås också. Så det gäller att sätta sig i respekt. Vi går för SSL. Ja, det får vi göra. Ja, Oliver Sandberg vinst med 7-6. Vad säger du om matchen? En jämn och bra innebandymatch. Jätteroligt för dem som var här och tittade, tror jag. Men lite mer jobbigt för oss. Svängigt, men vi lyckas ta extra poängen till slut, vilket är jätteskönt. Du lyckas göra ett mål också. Det ska vara ärlig, så lite tur. Men det behöver man ha ibland också. Slängde iväg ett skott som studsade på någonting, men den gick in, så jätteskönt. Jag får börja någonstans och till Karlstad inför förra säsongen. Utvecklingen, vad tänker du? Nej, men jag är väl nöjd. Jag känner väl att jag ville slå mig in i laget, ville starta matcher, och det har jag fått gjort. Så det har varit jätteskönt. Tre matcher kvar nu då. Vad tänker du här inför slutet av säsongen? Det gäller väl att fortsätta vinna så man kommer in i kvalet med ett bra momentum och ett positiv energi. Mycket rolig innebandy kvar. Ja. Ja, Adam Kolling, 4 mål idag, 46 totalt denna vintern. Ja, nej, men det är kul. Det är kul när man har lite mer studs. Jag kom in bra i säsongen och sen har det fortsatt. Så att det känns, det är kul. Jag ser om den här matchen då? Det var lite trögt. Ja, men det var det. Det är en jämn match. Lindås är bra. Det var många skickliga spelare. Fick behålla nästan hela laget från förra året när de var uppe i SSL, så vi visste att det skulle bli en tuff match, men jag tycker vi gör det bra. Det är väl tredje perioden jag kan känna lite sämre än de två första, så det finns mer att ta av, så det är väl positivt. Jag säger om vintern här då, ni har ju fått lite bakslag på slut, ni förlorade 2 matcher, men ni är ju med i racet. Ja, så är det, så någonstans är väl en styrka också att vi ligger där uppe, även fast vi kanske känner att många matcher har vi inte kommit upp i den 100-procentiga nivån då, men det är små marginaler vi har. 4 matcher kvar nu innan ett kval då, förhoppningsvis. Så det gäller ändå att vi slipar på vissa delar och försöker toppa formen. Vad tänker du här då, slutet på säsongen här och ett eventuellt kval? Eller ska det bli ett kval? Ja, nej, men det tycker jag väl att vi ska klara av i alla fall. Det ska bli spännande. Men det är 4 tuffa matcher kvar. Det gäller att vi går in 100% i alla de 4 och försöker hitta en skön känsla. Det kommer troligtvis bli Lindås vi får ett kval. Så att, det är kul. Det är skönt att vi lyckades vinna trots allt, det tycker jag. Då ser de spelarna 10 man. Jag tänkte, nu jagar ni sönder dem, tänker jag. Ja, lite så. Vi kanske var lite väl passiva vissa delar av matchen. Jag tycker någonstans att rullar vi på 3 så borde vi kunna springa sönder dem och trötta ut dem. Jag tycker väl inte riktigt vi gjorde det kanske. Men jag tycker det är steg framåt mot de 2 senaste matcherna i alla fall. Ja, Mikael Bergqvist, klubbchef. Nu är vi långt in i februari här och snart in i mars. Mm. Det börjar spetsa till sig nu. Ja, men det var ju en viktig match idag. Så att det märktes ju på killarna på bägge lagarna, tycker jag, att det var mycket som stod på spel, och så det var skönt att vi knep bonuspoängen, även om man såklart har velat haft alla 3 då. Förlora lite matcher här och kanske inte hitta riktigt rätt här på slutet. Nej, korrekt. Förlorade 2 matcher innan det här då. Studsar tillbaka lite grann idag, för Lindås är ju ett bra lag, tycker vi, så det är ju helt okej att kryssa mot dem, va? Men
förlust mot Lillån och Onyx kan vi inte vara nöjda med såklart. Ni har ju en superförsta kedja, det är klart med gammal Rysslandman för ishockey. Då, va? Men när ska ni få med de andra också lite mer? Ja, men det finns ju intentioner tycker jag. Men visst, det måste vara fler som kliver fram och gör de här bonusmålen. Idag gör ju Oliver mål, Sandberg, det var ju kul att se. Men visst, det måste vara fler som bidrar, så är det ju. Det här, när det är någon månad kvar på säsongen, nu börjar kvalet. Berätta lite vad det gäller i kvalet här. Ja, men kvalet går ju till så att de fyra första i södra och i norra går till kval. Och sen först kvalar man mot sin egen grupp, södra för våran del. Då. Och sen blir det final mot vinnarna i norra. Då. Så att rent teoretiskt kan det ju gå två lag från södra, eller två från norra. Då. Det är ju... Ja, det är ju någon grundseriematch kvar här. Sen, sen är det ju kalaset här. Är ni mogna för att gå upp i SSL? Ja och nej, så jag vill säga. Jag tycker väl att föreningen går ju åt rätt håll och vi har jobbat hårt för att vara en SSL-förening även på här sidan. Men sen om vi är framme redan nu, det kan jag väl inte... Det vet jag inte riktigt, men vi ska ju göra allt vi kan för att bli där i alla fall. Ja, kvar är några riktiga fester här nu under året. Ja, absolut. Vi får hoppas att vi kommer, att vi kniper andra platsen då. Känns det som att Fagerhult kommer att vinna, ser det. Men andra platsen vill vi ha, för då får vi ju extra hemmamatch då i fördel av det. Så det vill vi ju såklart ha. Stort lycka till nu. Ja, tack så mycket. Ja, Alexander Bugalski, Glimt Sinnebandy expert. Vi ska sammanfatta lite här. Om vi börjar här med herrlaget här nu då, i Allsvenskan här. Ja, den här matchen idag så ser man, jag tycker det är... Lindås gör ju allt de kan för att dra ner på tempo. Jag tycker nog Karlstad skulle ha satt upp lite högre tempo. Kanske lägger på dem lite hårdare och tröttat ut dem lite mer. Så att annars, men tittar man säsongsmässigt sett så är det, de ligger ju där uppe där de ska ligga. Och åter idag igen. Första femman gör väl nästan i princip alla kassar idag. Så att, nej, jag tycker det är som det ska vara tycker jag. De är i toppen och de är med där. Men jag tycker de kunde gå lugnt på lite mer folk och använda lite mer spelare. Och, som jag har sagt hela tiden. Vi måste bygga ett lag för framtiden och då kan man inte bara ha en femma. Och går man upp till SSL med det laget så blir det tufft. Det är ju ett kval bakom hörnet här för de här seriematcherna. Vad tänker du inför det? Ja, men kvalet kommer bli lurigt för det är första gången, första semifinalen som man kallar för är ju inom södra delen. Sen ska de möta norra serien också och där finns det några riktigt bra lag. Thorengruppen, Hagunda, Tullinge. Så att första steget tror jag de grejar. För de kommer säkert bli tvåa i serien och då får de en fördel av en tredje hemmamatch. I sådana fall skulle det gå till tre matcher. Sen i andra finalspelet då är det ju bästa fem. Och då kan det bli tuffare att möta Thorengruppen kanske och åka tre gånger upp till Umeå. Det är väl inte så roligt. Norrserien om vi jämför med södra serien i Allsvenskan? Ja, generellt sett, och historiskt sett så har södra alltid varit bättre. Men jag vet inte om jag tycker att det är så i år. För de verkar ha laddat ganska bra, både Hagunda och Thorengruppen och Tullinge i norra delen. Så att jag tror det kan bli tuffare. För annars har det ju alltid gått upp två lag från södra serien. Så att, men i år tror jag det faktiskt norra serien är lite bättre än vad vi tror. Vi såg Karlstads damer här förut, var med ända in på mållinjen mot Mora. Spelade de den sista slutspelsplatsen där? Ja, det är ju fyra lag som fightas om den åttonde platsen. Så att, nu går de ju Mora en match idag och det gjorde de slog de ju borta. Så att Mora verkar ju passa dem bra. Tyvärr då så följde de ju på något målsnöret här. Det är 18-22 tror jag i tredje perioden. De gör 7-6 Mora. Så att, men det är väl ändå bra ett steg rätt riktning att man kan hänga med ett av Sveriges bästa lag. Så då visar de att det finns kapacitet i laget. Men sammanfattar deras vinter då för damlaget? Ja, jag tycker väl att de kanske har slarvat bort lite onödiga poäng mot laget. De ska slå. De slår ju Täby hemma och de slår Mora borta som de inte ska slå i för sig. Då. Men lite för många hedersamma förluster. Som jag sa någon gång tidigare också att de har släppt sena mål i matcherna. Som har lett till att det går till sudden death och där har de förlorat istället för att man vinner matchen. Så att... jag hade nog trott att det skulle vara några poäng till faktiskt, det trodde jag. Skoghall då, som förlorade här mot X och här, de har fått kämpa under vintern. Men det var ju också väntat. Nu gjorde de ju en kanonmatch mot X och var förtroligt i 1-8 bara, så att det får man vara nöjda med. Men det här är väntat. Jag såg det tidigt att tar de 10 poäng så ska de vara nöjda. Nu ligger de väl på 8 tror jag, så att det är inget oväntat alls, utan de är nog inte bättre än så tyvärr. De har ett ungt lag, de hade behövt värva in en 3-4 stycken äldre rutinerade spelare för att kunna hänga kvar i år. Vi tittar underifrån här, Division 1, Tärla Skogal och Nilsby och de här lagarna, vad tänker du där? Nej, det är kul, Nilsby och Skogal och Hagfors ligger ju på slutspelsplats där. Arvika ligger åt andra håll istället, nära sträckor för att åka ur. Så att, men
ja, det är så stor skillnad från division 1 upp till allsvenskan, det är en stor skillnad. Och sen är det ännu större skillnad när man går från allsvenskan till Superliga. Men det är väl kul för de här lagarna som är, att de är med i toppen och vi får lite mer längre säsonger för dem också. Det blir kval där då. Finns det några spelare under här som kan komma upp och förstärka de här topplagarna? Ja, det finns det ett par stycken bra spelare i Skogar. Sen är frågan hur vill de är att satsa och lägga ner den tid som behövs. Men visst finns det kapacitet i de lagarna också, absolut. Nu såg vi här en paus också att Karlstad är ett 0-3-lag här som är på absolut högsta nivå här nere. Nu kan man börja mata in egna spelare som tar riktigt av plats. Ja, men vi har ju i föreningen Karlstad idag redan egna talanger som är födda 01, 00, 99. Så man kanske ska ta tillvara på dem först så inte de lämnar. Så sen får man väl bygga vidare på de här 0-3 som har gjort en bra grej och gå till USM-slutspel här i Växjö. Så det är ju jättekul. Men det finns faktiskt en kull redan nu som de behöver vårda och ta hand om och sporra dem till att fortsätta och orka träna ännu mer. Generellt har innebandyn här i Värmland här nu när vi är framme här i slutet av februari. Nej, ett positivt år tycker jag. Jättepositivt år. Förra året var det ju nattsvart tycker jag. Det var ju alla lag var nära att åka ur och det blev inga alls. Men i år tycker jag har det varit riktigt, riktigt kul. Både på här och damsidan. Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant reklambyrå. Erkomi. OKQ8 Voxnäsmacken. Byggakustik. Karlstad Innebandy Arena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi.